Välkommen till Sundhult, speciellt du som redan prenumererar på kanalen. Vad har hänt här sedan senast? Sågverket har fått jobba. Har gjort en del panelbräde och sågat här och provat lite tankar och så. Bland annat så har jag gjort den här vagnen här som är tänkt att användas för utbakar. Och som du ser här så är det ju stötter hela vägen här så. Och stötterna har ett avstånd emellan. Och det här avståndet är tänkt för att det ska få plats ett motorsågsvärd. Och avståndet mellan själva stötterna så, det är precis lagom för vad som går in i pannan. Så tanken är att man ska kunna göra ved av det här sedan. Av de grejerna. Och jag hade en förhoppning om att kunna köra den på hjul. Nu ser jag hjul på hela vägen bort där. Nu vet jag inte om det kommer vara möjligt, för det här blir ganska tungt när det är fullastat. Men vi får prova. Tanken var att man skulle kunna rulla ut den och, så att sågspån och sånt hamnar utanför om man vill det. Och kunna köra den till det stället där man vill lava direkt. Så att när man har kapat upp så kan man bara ta och lava det, eller i säck eller vad nu det blir för någonting. Jag vet inte. Hur som helst så har det fungerat ganska bra. Sågverket är här då. Och sen när man har sågat något och får en utbake, då kan man ta utbaken bak här och så lasta det in på vagnen direkt. Så får man bort det så det inte blir så mycket liggande. Sen har vi ju grejer här som jag tänkte kanta upp till någonting här. Så då har jag lagt det på vagnen där så länge. Och sen de här panelbrädorna är ju på gång att ströas upp. Så jag ska bära iväg dem och strö upp dem på ett annat ställe här. Så de får torka upp lite. Men jag tycker att det har fungerat väldigt bra med sågverket här faktiskt. Men det där var väl inte det bästa stället att ha en motorsåg på. Det borde man nog göra någonting åt. Tänk dig att man står och jobbar. Ni vet, vi har vagnen med timmerstockarna som ska rullas på sågverket. Och så har man glömt att göra kvistningen tillräckligt bra. Eller så är det något rotben som behöver justeras. Då är det jäkligt gott med en batterimotorsåg. Så man kan jobba inomhus, inga avgaser och så. Det som inte är lika bra, det är att ha den på golvet så att man snubblar på den. Men nu har vi ju French klittvägg där, så vi skulle kunna göra en hållare som man har motorsågen där. Fast det är ju på den sidan som stockarna, timmerstockarna och så är. Så det kanske är bättre att vi sätter upp så att vi kan ha motorsågen på den här. Eller så kanske det är så att man vill ha den i andra änden, motorsågen i andra änden där. Det är ju det som är så bra med att göra hållare till French klitt. För då kan vi senare bestämma var motorsågen ska hamna för någonstans. Och har man det på väggen så kan man ju flytta så att det man använder ofta är bättre till och så. Och jag har faktiskt, likt en tv-kock, redan fixat en hållare för motorsågen här. En lätt konstruktion. Det är två stycken plywoodskivor här som är ihopsatta med en distans emellan. Det en distans här på, jag tror den var 12 mm bred och 8 mm hög. Som jag bara har fixat till, limmat. Och sen så tog jag spikpistolen och så bara märkte här att jag hade ju inte spikat den här sidan. Vilket jag borde ha gjort. Så någonting. Så. Ja. Lätt. Och så har jag satt på baksidan här då. Så har jag satt på French klitt. Ja, de hållarna där. Och för att det ska vara rätt avstånd
så använde jag samma mall som jag hade när jag skruvade upp väggen och satte här så att det blir på samma avstånd. Och att jag använde två stycken, det är ju för att då sitter den bra, den vinklas inte ut och så där. Men det hade ju varit bättre att ha den där. Så vi sätter upp några French clit vägghållare här så vi kan få upp motorsågen här också. För dig som undrar hur det har gått med spånsugan. Ja men titta här. Det har ju fungerat. Här är inte mycket spån på golvet. Lite grann är det, men så blir det. Sen är det mer spån här inne vid sågverket. Här ser ni en hög till exempel. Och det beror på att jag tar en skrapa och rengör. Skrapar av varje bit ordentligt just nu. För att bli av med allt sågspån från virket så att det inte bildas svartmögel så lätt. Det är ju så, det är inte det bästa torkvädret nu ute i den blöta hösten och så, och inte inne heller. Så ja, man får ju vara lite noggrannare just nu tänker jag. Förresten, såg du vad jag tog den här? Här jämte manöverpanelen. Det kanske inte är det bästa stället att ha det på. När vi har en hel vägg för French clit. Det var några saker som vi missade att berätta förra gången om French clit. Något som Hanna inte nämnde i förra filmen om French clit, det var ju bland annat den här listen här. Visst, den håller så att det inte gungar så här. Men det fungerar ju också bra som om man ställer den på golvet. Så blir det ju jämn, en jämn yta då. En kant där. Så att det fungerar bra där. Att liksom ställa den på marken om man vill det. Något annat som hon inte nämnde heller. Det är ju att det går att låsa. Om man tittar jättenoga på den här. Det syns knappt. Så är den lite kilformad. Och sedan så har vi en sådan här kil. Som man kan stoppa in här. Så. För att låsa så att det inte går att ta bort den. Det finns lite andra lösningar på det här också. Någon har gjort någon snygg fjäder som man kan hacka i här då som håller emot. Bara borra ett hål i själva den här delen som går ner och trycka in en plugg som är i samma höjd som den här French clit. Och French clit, det är ju så väldigt starkt så att
Den används på många ställen även för att hålla tunga saker som köksskåp. När man ska montera köksskåp så kan man ha en sån här list på insidan och så kan man sätta den först på väggen och liksom väga in den här, så kan man bara hänga upp skåpsmodul eller garderob, eller för den delen tänk dig en sänghylla som ska vara flytande. Så kan man ha en sån här del i, eller ett sideboard eller någonting sådant. Så det finns rätt många saker man kan använda det till. Butiksinredning. Och det kan lyfta jättemycket. Alltså man kan göra hela skrivbord. Jag har sett filmer på folk som har gjort hyllor som de sitter på. Eller till och med klättrar på hyllorna med sin egen vikt. Så att det kan bära jättemycket vikt. Vi har inte limmat de här. Men man kan tänka sig att man limmar French-kliten emot. Jag har sett andra som har, istället för att bara fast det från framsidan så att det syns skruvarna, så om man har en sån här platta som man tänker sätta upp mot väggen, så man gjort det bakifrån, limmat och så skruvat så att det blir en snygg clean finish. Då kan man ju ha en sån här vägg hemma med olika, ja, till och med i vardagsrummet med hyllor och en liten hylla med ljusstaken, en liten hylla med lite böcker och en med krukväxter och så. Och så målar man det i någon snygg färg. Eller i en gårdsbutik där man har olika grejer efter olika säsonger, så kan man flytta runt hyllorna och ha potatis eller grönsaker eller kött eller vad man nu har. Så det finns många användningsområden för French cleat. French cleat, det sägs att det kommer ifrån de franska sjömännen som hade det här på båtar. Och då antar jag att då hade de säkert något låssystem så att det inte gick att lyfta upp. Nu rör den här sig lite för att själva laddaren sitter ju fast. Det är ju tänkt att man ska kunna hänga den på. Men ni ser, den sitter inte helt jättebra där. Det får vi justera sedan så att det är lätt. Annars så följer den med upp när man tar ut batteriet här. Det sitter lite hårt. Men fler saker behöver vi göra för att fixa till här. Tappade jag i kylen. Frågan är om den här egentligen ska vara här. Den borde nog egentligen vara vid dörren där borta kanske. Så att man har det när man ska använda motorsågen ute. Förresten, kommer ni ihåg det här? Men sågar vi igenom nu, då förstör vi ju de kanterna liksom. Kanterna? Ursäkta, kan man ju ha en 50x50 också. Den där tavlan hade varit bra. Whiteboarden, hur man, alltså rita upp och tänka sig hur man ska ha dem. Det är nästan så man... Ja, det var det jag sa innan, vi får ha upp en whiteboard här. Ja, men vi har ingen här nu, eller? Den är i verkstaden. Jag vill hämta den då. Här är den. Kanske ska fixa så man kan hänga upp den här. Det är inte så knepigt. Det ordnar jag. Så. Då har vi den biten. Vet inte om du kan se det vad som är på den här. Men det är när jag pratar om höjdmätningen på sågen. Har du sett den filmen? Så kan du göra det. Ska vi se. Då ska den hänga så. Se om det går att fästa med de här skruvarna. En bit då. Så vi får det jämnt här. Vi sätter dit den här. Inte säker på att jag har någon skruv som passar 100 till dessutom. Frågan är om man ska låta den gå lite så den inte kommer för nära kanten där kanske. Med skruven så att det blir lite material som håller det. Eller ska vi prova att ta det ända ut i kanten? Det hade ju varit snyggast. Kan ju fungera. Chansa. Se om det kan gå med de här skruvarna. Så, provar jag hänga upp den. Sådär.
Det är inte alls dumt. Går ju att sätta en list här nere också. Nu går den ju över flera utav de här French Click, så att den kommer ju att ligga stilla. Men det kan ju vara så att man vill att den ska ligga platt när man lägger den ner. Men jag tänker att det kanske inte är så dumt om den ligger lite vinklad när man tar med sig den. Och det är ju en bra grej egentligen, att jag kan ta med mig den här och liksom rita och diskutera på ett annat ställe här i träverkstaden. Och sen ta tillbaka den och ha den här. Eller ha på andra ställen på gården där man har en klit och kan ta med sig en whiteboard dit också. Kanske till och med inomhus kan man ta med sig en whiteboard. För det har jag inte sagt där. Det finns de som gör som lådor, verktygslådor, som man har. Eller sprayburkar eller någonting. Och så tar man med sig det. Tänkte det att man skulle ha en servicelåda för sågverket, för såghuvudet. Och då kan man bara rycka den lådan, gå till såghuvudet med den, jobba med det där. Och så kan man hänga tillbaka det där. Jag har sett någon som har gjort en rullhuds med French cleat på sidan och en liten vägg på bakkanten där också som går upp. Så man kan ta med sig, tänkte jag ta blocknycklar hängande på en sån och så bara ta med sig, hänga på den här rullhutsen då, för att nu ska jag jobba med blocknycklar med kanske någon sprayolja eller rostlösning. Och så hänger man på det som man behöver för tillfället på den här rullvagnen. Och sen när du kommer tillbaka så kan du hänga upp och sen så kan du ta en helt annan uppsättning och sätta på din rullhutsch för nästa gång. Om du ska måla eller träbearbeta eller vad du nu ska göra, så kan man bara ta det. Och just det att kunna ha en uppsättning verktyg som hör ihop överhuvudtaget i någon sån här låda som man bara kan ta med sig och jobba med. Och så kan man hänga tillbaka det. Så sortiment av skruv eller vad det nu kan vara. Så det finns mycket man kan göra med en French Click. Och nu blev det så, när jag tittar åt andra hållet, att motorsågen hamnade på den sidan. Det är ju här man kommer att arbeta med det, så att den får nog vara där. Det blir nog inte så dumt att ha den där, tänker jag. Här är det ju fortfarande ganska tomt. Men det får bli mer. Vad är den här? Fuktmätaren som behöver komma upp någonstans. Det finns mycket kvar att fixa här. Vi har ju den här skrapan som jag hade här vid precis jämte manöverpanelen. Den behöver hänga där. Och vi kommer nog se till att göra något liknande bort i andra änden av sågen också. Så att man kan hänga en skrapa där. Och för den delen hänga en skrapa på andra sidan. Det ska vara lätt när man jobbar runt sågen. Och det är lätt att flytta och känna efter. Vill vi inte ha sågen på den sidan nu, då kan vi ju flytta den. Perfekt. Titta gärna på den första filmen eller den förra filmen om French Click om du inte har gjort det. Och annars finns det en massa andra filmer på vår kanal. Så det är bara att prenumerera så kommer det olika filmer. Och gilla gärna filmen, denna filmen också, så vore det trevligt. Men titta på någon av de andra filmerna så går jag och jobbar vidare. Hej från Sundhult!